Välkommen till Måseskär. Mellan Göteborg och Uddevalla, just utanför Sveriges västkust, ligger den obebodda ön Måseskär. Med utgång från Hellevik strand åker Kristina och Kristina med skepparen Bengt ut till ön tillsammans med före detta öbon Lars. Vatten sprutar upp bakom motorbåten. Skepparen Bengt har mustasch och skägg och bär en keps och glasögon. Klippor och hus passeras på väg ut till öppet hav. En digital GPS visar rutten på ett sjökort. En analog kompass står på 250 grader. Havet är lugnt och färden tar cirka 20 minuter. De lägger till vid öns brygga. Måsarna skriker och välkomnar kvartetten när de sakta vandrar upp till fyrmästarens hus. Det ligger mitt uppe på ön, intill den gamla fyren. De står på en innergård framför en väderstation i vitmålat trä. Bakom syns en stor och en mindre fyr. Ja, då står vi här nu på Måseskär. Äntligen! Och vi åkte här med skepparen Bengt Österberg och med oss har vi Lars Holm. Ja. Som bägge två har ett speciellt förhållande till den här ön. Bengt har arbetat här ute många år och du är uppfödd här, uppvuxen. Ja, pappa jobbar här i 35 år och då bodde familjen med tills man började skolan. Så fick jag flytta i land. Då fick ni flytta i land och det var till? Till Käringön, alldeles innanför. Som ligger precis innanför här. För när vi tittar inåt så ser vi ju Käringön med alla husen och öarna. Men tittar vi västerut så är det havet. Då är det havet. Tills vi är på norra Skottland. Ja, det blir väl Skottland kanske. Ja. Danmark har vi lite snett ner i 230 grader härifrån. Ja, lite utsatt tillvaro här. Verkligen. Och nu har ju vi ställt oss här mellan husen på den lilla gårdsplanen för att få lite lä. Det blåser inte mycket idag men det ändå det känns. Det drar ändå. Precis. För det här är ju en fyrplats och det var ju så när det här blev att hit kom ju hela familjerna. Så lika viktigt som att bygga fyren var ju att bygga bostäder då till de som skulle vara här. Ja, pappa jag var fyrvaktare här när vi han började här i 54 var det väl tror jag. Bilder på svartvita familjefoton i ett album. Mamma bodde också. Så 69 köpte de ett hus på Käringen och så då kunde vi bo tillsammans hela familjen. Efter man hade börjat skolan var man ute när det var lov och sådär. Annars var ju pappa här själv. Det kan vara här, då blev det en sån pendlingsjobb. Sen med tiden så blev det ju andra avlösningssystem och då jobbade de 3 veckor och var ledig en. Så då såg vi han mer. Och anledningen till allt detta det är den här ståtliga järnfyren som vi har då, en så kallad hejdenstammare. Jag läste den byggdes 1865. Första på västkusten. Vi flyger närmare den 22 meter höga fyren och ser en svart plåt med årtalet 1865 i guld. Den byggdes i delar, i gjutjärn. Jobbet gick till Eriksberg i Göteborg. Man byggde den där och sen ingick det i avtalet. De skulle bygga upp den. Heidenstam kom dit och inspektera. Nu står den här. För att montera. Precis, fint. Nu kan du plocka ner den igen. Och så kördes den hit ut. Och så sattes den upp här. Och samtidigt som det byggdes fundament och den här så byggdes de här husen. Kristina pekar på husen runt gårdsplanen. Och det tog 2 månader och sen var det klart. Alltihopa. Så var alltihopa klart. Och i början av september så anställdes då personalen. De skulle bo. Och det var 3 familjer som kom hit ut. Fantastiskt. Kan man tänka i september och hade de mörka tiden framför sig. Ja, precis. Så skulle allt funka och det var nytt. Och, det var säkert någon inkörningsperiod där då. Säkert. De ändrade färg på, de hade rött ljus i början tror jag. Och så var väl inte det så bra kanske. Nej. Syntes inte lika långt. Och, Nej. Den har ju väldigt speciellt utseende. Det är liksom ett stort järnrör i mitten. Och så sitter det då de här stagen, eller vad de heter, runt om. Och så korsverket. Och så högst upp sitter det. Det är lite Eiffeltornet. Ja. Mm.
Men när du var liten fick du lov att gå upp där då? Ja, ja, vi var ju där och lekte lite. Som kanske, du och din bror? Min kusin. Var din kusin. Ja. Så då hade vi som en fallskärmshoppare som vi släppte uppifrån och som dalade ner hit. Och, ja, just det. Det gjorde det inte själva. Nej, inte själva. Nej, nej. Så det var jättetrevligt. Så, ja, det förstår jag. Men jag kan tänka då när de skulle upp och fylla på olja till lampan. Och så veva upp lodet då. Ja. Det är ju ett lod som gjorde att linsen snurrar då. Ja. Så man har fjärde timme tror jag de fick dra upp det där lodet då. Och då var det att springa upp med... Så det var ju ett vaktande då. Mm. Så det var ju med nattvakter då. Gick de ju vakt hela tiden då på den. Mm. För länge sedan. Ja. Ja. Sen kom väl strömmen på 50-talet och elektrifierad. Då släppte de ju det. Mm. Ja. Fylla på olja. Ändå ganska sent. Ja. Och sen lyste ju den här fina fyren. Den lyste till 1978 var det. En mindre fyr på cirka 13 meter. Men när det dimmar då och annat, alltså det är inte alltid man kan se den här lampan nej, där uppe. Då hade man ju mistsignaleringen förr då. Ja. Ja. Så det finns ju en kanon där ute som var innan själva mistsignaleringen som var i det vita huset längre ut där. Ja. Lurhuset. Ja. En gammal rostig kanon står på en trätrall. Så innan det hade de väl någon sån här stor gånggång. De slog ju också, men kanonen blev väl sen. Alltså. Ja. Ja. Inne i fyrvaktarhuset svajar mätarna på instrumenten. Två sängar står på varsin sida om ett nattduksbord. Bakom sängarna finns ett fönster. Turkosa väggar och träfärgade lister. En gammal telegraf står på en hylla. Ett nyckelskåp med ordet fyr. Ett gammalt sjökort. Utanför fönstret syns de båda fyrarna. Vad skönt att komma in här. Nu sitter vi här i fyrmästarens kök. Visst är det? Ja, precis. Och då, det är ju så likadant ut i stort sett. Och vi har samma utsikt så. Ja, vi ser rätt bort till Marstrand. Kristina tar upp kikaren och tittar ut genom fönstret. Mm. Och pappa hade en så fiffig grej för att när han satt vid sitt köksbord så satt han, som du sitter ungefär, så hade han en spegel där. Jaha. Och då såg han om fyren lyste, för den reflekterade i. Så han behövde inte ställa sig upp och se. Så han behövde inte röra sig. Så man satt där så kunde han bara, men han ville verkligen se att den lyste hela tiden. Klart, hela tiden, så fiffigt. Det var liksom en ära i det att det fick inte hända något. Det fick inte slockna. Men sen berättade jag också, det finns ju larmsignaler där. På väggen sitter en röd och en grön lampa. Ja, just de här små telefonerna man kunde ringa. Ja. Nu är det något, eller då, så ringde de varandra om de skulle ut och göra något. Mm. Just det, och den där dosan och knapparna, det var om... Det var om strömavbrott, ja. Just det. Som fyren slocknade på. Ja, och det slocknade och larmade då. Så att om man var på natten då, så att man skulle bli alert på det då. Ja. Mm. Och det är klart, mycket jobb måste det ju varit hela tiden. Det lugnade sen då när det blev elektricitet och allt. Men... Man, de skickade ju väderopsar då för SMHI också. Så att det gjorde man ju dygnet runt då. Mm. Ja, den har man ju hört. Måseskär. Ja, precis. Vad är det man säger? Måseskär, väst-sydväst 8. Ja. Just det. Nej, men det var ju så. Så då var de... Delvis anställda av SMHI kan man säga. De hade, man lämnade. Men sen med tiden så försvann ju när fyren skötte sig själv. Och så blev det mindre arbetsuppgifter. Då fick man andra saker. Man fick en massa småfyrar och så runt om och hålla koll på. Ja. Byta gas och sådär. Ja, just det. Och innan det skulle det konkas då olja upp till lampan. Ja, det var det ju. Men det var ju innan. Ja. Ja, det var ju länge sedan. Då var det ju säkert himla jobb bara att hålla fyren igång. Ja. Viva upp lodet var fjärde timma. Mm. Fylla på olja. Putsa linsen, det sotar väl. Och, och likadant, vi såg ju linsen där ute att på dagen så var man tvungen att täcka linsen. Mm. För att det blir som ett brännglas annars. Den är ju sån här, eller så fick den snurra på dagen också. Släckte man bara lampan. Panorering i höjd med glaset på fyren. Och då sa även, kommer jag ihåg när jag var liten, så var vi uppe i fyren där. Ja. Så kunde man klättra in i... Om man tajmade in där så man inte glömde sig så kunde man sitta inne där lampan var. Mm. Så kunde vi ha kex och saft. En kusin och jag brukar leka så lite. Skickar vi... Så det blev som ett roterande... Ja, då kunde man lägga kex och så kom det till mig där. Och så utifrån det. Ser vi en trappa upp i fyrgolvet som går runt den meterhöga linsen. Gjorde något annat där uppe? Ja, vi försökte att sova någon natt. Vi skulle sova i... hängmatta som vi gjorde någon egen där. Okay, så inte längst uppe i fyren men på våningen där som det är lite större. Då. Mm. Jaha.
Så vi sov där på golvet, eller ja. Det var lite spännande. Ja, han inte var så gammal. Ja, vi sitter ju här och fikar lite gott nu. Men hur var det med maten förut på fyran? Alltså det är ju, det finns ju ingen. Hur provianterade man? Ja, precis. Långt tillbaka i tiden var det ju. De har ju små trädgårdar här som man har odlat i och så lite. Sen fiskar man ju naturligtvis också. Mm. Det kommer jag ju också på min. När jag var liten, då åkte pappa ut och fiskade torsk och så till middag. Mm. Men om långt tillbaka, om jag går över 100 år tillbaka i tiden, så var det ju just det här möjlighet att odla lite. Jag vet inte hur de... Men man kunde ju allting på den tiden. Och ja. De fick ju ta vara på det de kunde producera själva. Då. Ja, så det är inte en hel kal bergklippa här. Nej, det är ju små inhägnader. Och även, de hade ju kor tydligen, också långt tillbaka i tiden. Mm. Några stycken kor då. Ja. Så fick man väl hänga in för dem också då. Ja, så man inte sprang runt och käkade upp allt. Nej, vi ser ju spåren av det utanför här. Små stenmurar uppmurade som i en fyrkant här. Så det finns flera stycken sådana små trädgårdar här. Och sen tänkte jag på, det var ju många barn här i familjerna förr också då. Skolgång och sånt där. Hur var det med just det? Ja, det var ju... Då hade man ju någon lärarinna som åkte runt på fyrplatserna då. Som även var här då. Mm. Så gick de väl under en begränsad tid då. Just det. Och det är ungefär 100 år tillbaka. Ja, det är väl drygt 100 år tillbaka. Så var Blenda Johansson hette hon väl som var här. Och som gjorde den här Måseskärsvisan. Ja. Som är så fin. Det är lite omtalad. Ja. Ja, jag ska fika klart kanske. Och sen kan vi väl gå upp och kika på fyran. Eller runt omkring i alla fall. Precis. Ja, det gör vi. Jag har värmt upp oss lite grann. Ja, det. Uppifrån ser vi trion gå ut ur huset och vandra stigen upp mot fyren. Bakom fyren öppnar sig havet. En efter en går de ombord på båten. Lars lossar repen. Lars och Kristina sätter sig på två plastbackar. Ja, var vi tillbaka. Ja, det var skönt. De lämnar ön bakom sig och vi ser fyrarna bli mindre och mindre. Men vänta nu här, Kristina. Var vi inte en till? Men Kristina! Lars och Kristina står vid relingen och tittar ut mot havet. Glatt spolad, kal och grå, står jag en fager kväll, blickar mot himmelblå. Solen sig sänker snart, månen istället klar, tävlar med skenet från Måseskärsfyr, tävlar med skenet från Måseskärsfyr. Ack, lilla Måseskär, med dina hällar grå, är mig så sällsam. Medverkande: Kristina Lindholm och Kristina Toreld från Bohusläns museum. Lars Holm, öbo, och Bengt Österberg, skeppare. Producerat av Arkeologibyrån på uppdrag av Bohusläns museum 2023. Syntolkning av Arkeologibyrån, inläst av Anneli Wisén. Var är ni? Har ni åkt?